Och idag har vi ingen mindre än Mika Silja som är en kreativ ninja och digital strateg. Och det är ju så spännande så det är knappt så jag vet själv vad det betyder. Men Mika jobbar ju med sociala medier och hur vi skapar oss ett varumärke på internet. Det är det som vi ska bli lite klokare och inspirerade av nu på morgonen. Så välkommen Mika! Vi är här. Ja, tack så mycket. Och jag ska idag berätta för er hur man blir en smartare och starkare och snällare version av sig själv. Tanken är då att man med hjälp av små dagliga träningar och knep ska kunna öka sin kognitionsförmåga, sin empatiförmåga och sin fysiska förmåga för att bli mer kreativ och mer produktiv och mer framgångsrik för folk som tycker om en bättre. Jag kallar mig för en kreativ ninja, kallar jag det här konceptet. Själva ninja-konceptet kommer främst från San Francisco och Silicon Valley. Där folk kallar sig ninja, men man är väldigt, väldigt bra på någonting. Man kan vara ninja på web, man kan vara ninja, ninja som marknadsför, man kan vara ninja på träna, man kan vara ninja på läkare till och med. Och det är hyfsat vanligt, jag sa i undersökningen att det är över 200 000 pers på Twitter som kallar sig ninja. Och jag tänkte då prata lite om min resa också. Jag har ju själv praktiserat de här övningarna de senaste två åren och ökat min förmåga inom de här tre månaderna. Allt började med att jag slutade på mitt jobb för över två år sedan och kom på att jag ville göra någonting annat i det här livet. Så jag började gå runt på massa events och föreläsningar för att ta reda på vad jobbar andra folk med, vad kan man lära sig saker om. Jag började kolla på väldigt mycket online-föreläsningar. Det är säkert någon som har kollat på TED eller något liknande på detta. Liksom. Någon som känner igen till TED? Vad heter det? TED? TED.com. Tack. De har konferenser i USA som heter TED. Så det finns en himla massa konferenser världen över som heter TEDx. Typ TEDx Göteborg, TEDx Stockholm, TEDx Malmö och sånt. TEDx New York, alla städer eller event kan ansöka om att hålla TEDx. Det går ut på att en inspirationstalare pratar mellan 6 till 18 minuter om en intressant ämne på ett inspirerande sätt. Så det finns en hel del andra konferenser som har tagit efter det här konceptet. Man har liksom korta inspirationsföreläsningar. Det är min favorit RSA som är det jag åker upp på. RSA i London, Royal Society of Arts. Royal Society of Art eller någonting. Så det är något som Newton grundade på 1600-talet. Och som har funnits en nästa del som institution för att få fram nya tankar och vetenskap i samhället. Och de har även flera sådana här lectures i veckan som de livesänder på nätet. Och till skillnad från TED så kör de en hel timme, så kör de 20 minuter inspiration, 20 minuter intervju med en förberedd person och sen 20 minuter på publiken och på Twitter. Där hittar jag en himla massa inspiration och jag har även fått med mina frågor från Twitter flera gånger och tittar på när man läser upp min fråga. Ja. Så det som kickstartade mig, det var på en konsert för lite över två år sedan. Från mitt favoritband, ett punkrockband från Kalifornien som hette Minus 7 Indulgence. Och mitt i konserten så stannade han och sa att nu ska jag välja ut den som kommer upp på scen för mig. Det är sina 15 sekunder som fame. Och då valde han mig. Vi gick upp och det var min favoritlåt. På frågan, kan du sjunga den? Ja, det kan jag. Så fick jag vara med och sjunga den till och med. Så jag stod och sjöng och dansade på scenen. Och han sa till mig att det spelar ingen roll vad folk tycker och tänker. Utan bara du själv tror att du kan göra någonting. Så det var jag. Fast han sa det lite mer. Så här var det i meningen. Jag har en kompis faktiskt som åker och filmade. Så jag har det på YouTube också. Så det är väldigt inspirerande att se sig själv. Gå upp på scenen med mina stora ögon.
Japp, och det jag tänkte prata om då är hur tränar man sin hjärna, sin kropp och sitt hjärta. För det är den här kreativa ninjan. Hjärnan är kognitionsträning framförallt då. Det blir man tråkar man framförallt när man ska lyssna på föreläsningar och lära sig nya saker varje dag. Då får man upp kognitionsförmågan så man inte blir trött i huvudet. Kroppen hänger ihop med det här. Då får man upp sin fysiska förmåga så man blir piggare och gladare med energi i. Då får man just vara med glädjare energi. Och då, folk upplever den som mer trevliga folk vill umgås med någon person som just håller med energi. Och så empatiförmågan då. Då blir man snäll och delar med sig och inte någon som surputtar som har någon negativ energi. Och det här konceptet kallar jag för att vara en kreativ ninja. Själv har jag en titel, jag kallar mig Holistic Thinking Ninja på Twitter och Instagram. Och det är min version av en kreativ ninja. Så alla ni, när ni gör det här så får ni hitta på er egen version och er egen ninja-titel. Mycket av det jag kommer att prata om det är den stora idolen för det här. Det är naturligtvis Leonardo da Vinci. Han tränar kanske inte så mycket sin kropp, men han tränar väldigt mycket på kognitionsträning och empatiträning. Vi kommer en idag så är hans tips de bästa i världen för att få träna det här. Så jag får tillbaka till honom lite senare. Yeah. Det finns fyra saker det här handlar om som man ska tänka på och själva konceptet. Det handlar om people, det sociala. Det är purpose, att man ska känna mening i det man gör. Och det är passion, att man ska ha passion för det man gör. Och det är ingenting som man kan ha från början, utan ska man lära sig någonting nytt eller vill göra någonting så kan man skapa passion nästan som man läser det. Det ser man måste vara nyfiken och vilja lära sig saker och ha passion för nya saker i livet. Och att allting fungerar mycket bättre om det är roligt samtidigt också. Så då ska man gärna ha lite positiva känslor kopplat till det här och lära sig saker och få bättre kontroll på det man gör. Så det är de fyra P:na som är liksom nyckelorden för vad man kan inte minna. People, purpose, passion, pleasure. Det blir inte P på svenska, så vi kör den engelska. Det sociala då. Det finns ett gammalt talesätt som säger du är summan av de fem personer som du umgås mest med. Och nu har de en modern hjärnforskning i Riksdagen och lite sånt där, mycket övningar i USA och universitetet kunde visa att hjärnan påverkas väldigt mycket av de personer som umgås mest dagligen. Så man påverkar väldigt mycket efteråt. Det gäller att har man dåliga vänner så sänker de, så är det helt okej att uppgradera sina vänner. Byta ut dem mot bättre inspirerande personer. Och har man någon person man ser upp till eller vill vara som så är det jättebra att man kan härma efter dem. Eller till och med försöka umgås med personer som man inspireras av. Det finns en kille som heter Scott Dinsmore i USA som hade ett TED-talks för ett par år sedan. Och han har jobbat på ett nätverk som heter Live Your Legend, eller ett koncept. Så i januari i år så startade han ett globalt nätverk för detta. Och jag hoppade på att vara med och anordna första träffen i Göteborg. Det var 46 städer. Med 140 städer över 46 länder världen över som startar upp det globala nätverket. Och hela konceptet går ut på att man blir som någon man umgås med sen. Då ska man hitta inspirerande personer i sin lokala stad och umgås så mycket som möjligt med dem. Och att man även har för avsikt att hjälpa varandra på de här minneträffarna. Så att man träffas på ett café eller en pub eller en bar och sitter ner och minglar och alla får dela med sig någonting. Då bygger man ett socialt nätverk och det här nätverket ska man, kan man sedan utnyttja om du flyttar bort till en annan stad någonstans i världen så kan du alla en Facebook-grupp så du lättar upp personer där och så är man med på att då hjälper man en ny person som är med i det här nätverket att komma igång i den här staden med kontakt med nätverk och jobb och bostad och så vidare. Så det sociala är väldigt viktigt. Det är det som är absolut viktigaste här i livet. Mycket av modern hjärnforskning och bland annat de här fyra livet i USA tyder på att när man har gjort mycket skanningar av hjärnan mycket, nästan 80% av all hjärnan kommer att tolerera på sociala kontakter och intimer och händelser i det sociala livet. Så det har de misstänkt länge, men det har de lyckats visa att det är mycket viktigare.
Och även meningen, vi ska hitta mening med det, mening i livet och allting vi ska göra ska kännas meningsfullt. För det känns det bättre, man blir bättre på det. Det här är Bubblan Särdans, 142. Har ni läst ditt franska galaxen och känner till det? Alltså de bygger, Lyftansvärde Galaxen handlar om att de bygger jorden i en enda stor maskin som skulle svara på frågan vad är meningen i livet. Då spottade den fram 42, men de visste inte riktigt vad frågan var. Det svarade han aldrig på i sina bokserier heller. Men de som känner Douglas Adams har sagt att det ska tolkas av 42 på engelska var för två. Man gör livet med meningen. Meningen med livet är att man ska göra det tillsammans med någon. Och det går ju tillbaka i det här sociala. Och gör man någonting kreativt eller någonting passionerat så är det jättebra att man kan hitta något tillsammans. Så man kan man motivera varandra. Och hjärnan har även en förmåga till tänka emotionellt på saker och inte så kritiskt och logiskt som man tror. Och gör man saker tillsammans med någon så är det mycket lättare att du håller koll på din kompis och din kompis på dig. För att ha logiska, kolla ens logiska mot det rationella, mot det emotionella i sina beslut. Det är också jättebra om man har passion för någonting. Själv är jag väldigt passionerad dansare och brädspelare. Och jag är väldigt passionerad nu när jag går ut på nätet och börjat nätverka Sverige över och även en hel del i världen. Jag är väldigt aktiv på Twitter, Instagram och Facebook. Det är mina passioner. Har ni några passioner som ni är bra på eller någonting som ni vill lära mer? Lära mer av? Ja. Ja. Någon som vill dela med sig av något? Ja, jag har dans. Du har dans? Ja, frigörande dans och att spränga sig själv. Att våga gå över sina egna gränser i rörelse. Sen är det också viktigt att man har roligt det man gör. Jag pratade med en del skolfolk i förra veckan och sa att nu konkurrerar ni med en massa roliga intressen som folk har. Fritidens spel och andra intressen, de blir bara roligare och roligare för varje år. Så måste också skolan hänga med, för ni konkurrerar faktiskt med det här roliga. Och det är även era jobb. Sen är jobben kan inte fortsätta vara tråkiga när allting är fritiden. Det är så mycket roligare, även med Facebook och allt sånt in på jobben och allt sånt. Då måste allting hänga med. Ska man konkurrera med roligt så måste man designa aktiviteter, jobb och allt sånt. Så att det ska bli inte roligare, men att man ska kunna hamna i flow lättare. Och det finns andra positiva känslor som man kan utnyttja. Det är så att man ska sitta och skratta hela dagarna. Man ska ändå ha det i åtanke på hur vi designar vårt samhälle. Även här då så är det mycket bra om man kan göra saker tillsammans med folk för att motivera sig med. Då får man mer positiva känslor. Och de smittar av sig på varandra. Så jag känner säkert till energitjuvar och motsvarande på någon som ger energi. Vilka vill man helst umgås med på jobbet eller i vardagen? De som ger en skiva. Ja, min resa började egentligen för 15 år sedan. Då såg jag en film som heter Matrix. Som förändrade livet totalt för mig. Jag har länge haft tankar. Jag har min bästa vän Björn. Vi har haft långa diskussioner. Vi har kämpat för andra sedan sexan. Vi gick långa diskussioner på nätterna om vad är verkligt, kan man skapa sin egen verklighet och allting som hjärnan upplever är egentligen bara känslor, känslouttryck och sånt. Då fick jag den här insikten att allting jag upplever det filtreras genom min hjärna. Ingenting är på riktigt, men jag kan själv välja hur jag ska uppfatta verkligheten, hur jag ska göra den, hur jag ska se ut, bete mig och reagera på saker och ting. Och då jag den sommaren så ska vi ha en Matrix-fest där vi gjorde lite levande rollspel kring det här. Då skaffade jag den här frisyren. Och så med själv i spegeln som en helt ny människa. Och sen dess har jag haft den varje dag. 15 år? Så det är 15 års jubileum i sommaren.
Då skulle ju Wachowskis nya film Jupiter en sändning, han kommer ju nu har den, de har flyttat till nästa år. Då får vi ha någon annan fest, tänkte jag. Ska jag ha en Matrix-fest? Ni som känner mig får gärna komma på den. Ska du byta frilla då? Va? Byter du frilla då? Nej, men nya. Alla som kommer, jag har rak, typ, rakapparaten redo. Det var inte så lätt från början. Själv känner jag att jag var väldigt blyg och obekväm med mig själv. Men jag, efter detta så har jag hade gradvis öppnats upp sig under de här åren. Och de senaste två åren har verkligen varit den stora vändpunkten. Jag har börjat kunna mindre och nätverka som något som jag aldrig gjort i mitt liv. Och börja träna mig och utmana mig själv. Och framförallt gå utanför komfortzonen. Och vad händer om jag går fram till de här personerna? Jag åker till mingel och inte känner någon. Sen normalt hade det varit tyst i törn och samtidigt, men det skulle jag utmana att jag ska prata med alla, nätverka, lära mig något nytt och så vidare. Så den här inställningen jag fick då, den har jag väl läst upp på en hel del mycket. Och det finns en som har den bästa modellen för den här, det är en superentreprenör och som heter Inspirational Talker som heter Peter Sage. Och han har en modell i fyra steg hur man kan ha sin inställning till världen. Och den första är att man har en passiv inställning till världen. Världen händer mig. Du är ett offer för allting. Och ni säkert känner någon som har den här historien och berättar saker som har hänt. Allting är skit, bla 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 och så vidare. Och det är ingen bra inställning att ha. Och den går att ändra på. Både för sig själv och för andra. Ska man hjälpa. Och det är alltid lättare att hjälpa någon annan än att hjälpa sig själv. Nästa inställning är by me, att jag skapar min egen värld. Jag är aktiv, jag nätverkar, jag ser till att jag får de uppdrag och de kontakter och jag gör. Jag väljer vad jag spenderar min tid på. Och händer någonting för mig så anpassar jag mig efter det. Och då får man ofta ett väldigt stort kontrollbehov. Många framgångsrika personer befinner sig i det här och har ett väldigt stort kontrollbehov. Man får väldigt mycket stress när det inte händer som man har planerat. Så då finns det nästa nivå, through me. Att man släpper kontrollen och man kopplar loss sina känslor från det som händer. Att händer det någonting sött så behöver man inte känna ångest. Man använder sig någonting som heter serendipity på engelska, det finns ingen bra svenskt ord för det. Om man gör en massa saker och inser det här händer, det gör ingenting för sex månader senare så har jag anpassat mig och sånt. Och då har man en mycket skönare inställning och slipper ha stress. Det syns också på personer som har det på det här sättet, att de känns inte stressade och hetsade och in kontroll och inte så mycket command control som är. Och så finns det den fjärde nivån, ask me. Det är väldigt, inte så många personer i världen som når upp till den här nivån och ingen föds heller, utan det är någonting som man får utveckla över en livsstil. Och många personer når inte det här stadiet förrän i 30, 40, 50 års åldern. Det går också på att hjärnan är plastisk under livstid och man tränar hjärnan så bygger den nya synapser. Och då kan man få den här inställningen till världen. Man kan få meditation och mindfulness hjälper väldigt mycket då. Så Dalai Lama är liksom ett expert exempel på någon som har liksom den här inställningen. Allting hänger samman med. Och jag har inga onda känslor på någon ovillkorlig kärlek på den här typen av känslor. Naturligtvis har han dåliga dagar också och inte finns en heller på den här nivån hela tiden. Men han har med den inställningen. Det är mycket lättare att få saker gjort. Vi pratar även om en teknik som flera andra hjärnforskare, svenska Jenny Åkesson, har forskat det här med att prime your brain, att man har programmerat sin egen hjärna. Hjärnan har förmåga att vilja vara den identitet som man själv anser man har. Man kan ha flera identiteter. Det är istället att säga att nu ska jag börja springa snabbare, så har man inställningen att jag är en löpare. Och bara tänka på det här sättet, göra att hjärnan, när den ska bara göra val
vad du ska göra på dagen och sånt, så har du den här identiteten, så det är mycket lättare att fatta rätt beslut vad du ska göra. Man kan även göra det här som framtidsscenario. Vem är jag om 5 år, om 1 år också? Så kodar man sig själv om 1 år. Vad gör du om 1 år för att vara den personen som jag vill bli? Då kan man då svara sig på att man blir tyst i tanken eller öppet hållspel eller skriva ner det. Och då går gärna också på det här, för det kan inte skilja fakta från fiktion. Så intalar man sig gärna någonting så tror du mycket lättare på att göra en handling efter det som är vanligt. Yes, och hur ska vi då träna det här då? Dina konkreta koncepten. Hjärna, kropp och hjärta, kognitionsträning, fysisk träning och empatiträning. Det kanske känns väldigt mycket på en gång. Och jag kommer nu ge några små enkla tips som vi kan göra dagligen. Och sen, i min tanke att jag vill föreläsa mer och hålla workshops och se om man vill gå in på djupet på alla de här tre sakerna. Och läsa mer. Kognitionsträning gör jag dagligen i form av små strategispel i min iPhone eller jag spelar även hela brädspel, vilket är väldigt kognitionsträvande. Man ska läsa nya, oftast är det nya brädspel hela tiden, så man ska läsa nya regler ganska ofta. Man ska komma på ganska snabbt anpassa sig till de här och komma på nya strategier och taktiker. Det har man väldigt stor nytta av i allt annat då, för man tränar upp hjärnan väldigt bra på detta. Men när man intresserad av spel så finns det andra sätt. Ett bra sätt är att lyssna på ljudböcker och podcasts varje dag om något intressant ämne eller någonting som är ny forskning eller inspiration eller någonting. Och det finns väldigt bra appar, gärna smartphones och sånt nu för detta. Och det kan man göra så fort man diskar, handlar, lagar mat, det är något som gör det dagligen här. Så det är en väldigt bra rutin att ha telefonen och på hörlurar och sätta på och lyssna på någon podcast eller ljud. Och dagligen på det här. Liksom, utmanat från ny tankar, inspiration, samtidigt som man gör under dagen och som man handlar. Eller om man har hund eller motionerar, cyklar ut i bor och sånt, så istället för musik eller radio något så kan man ta. Ha någon bok eller någonting som man läser mer av. Det gäller bara att ha koll på vad man gör. Nu har det ju inte så här lätt hamnat i en zon när man inte ser sig för. I skogen är det inte jättefarligt, man kan bara skada sig själv. Men i trafiken kan det bli mer fatalt. Så cyklar man i storstadstrafik så kan man inte rekommendera. Ett annat sätt är också att göra något som heter journaling. Och det är det Leonardo da Vinci var så bra på. Han skrev 13 000 papper under sin livsstil. Det är de som finns i den där tjocka boken som har på museum, det är något av de museerna som har hans originalanteckningar. Så varje dag skrev han 1 eller 2 anteckningar. Och med skisser, och då var det, och ni som har sett dem vet hur man ser det normalt. För er del då så kan ni egentligen använda en anteckningsbok och skriva journal själv. Skriva journal på datorn. Eller så kan man göra det publikt, som jag har blockat om det. Då är man inte cirka privat och då håller man kanske tillbaka för minnes av tankarna. Det är samtidigt väldigt utmanande för att dela med sig av tankarna. Gå med i något bloggnätverk där man får läsa andras tankar. Det är också väldigt coolt utvecklande. Och ska man på möten som idag så många antecknar med datorn. Men ett bra sätt som han gjorde då är att anteckna med hand och penna. Och även gärna rita små figurer och illustrationer. För då läser hjärnan snabbare och bättre. Så det är också ett bra sätt. Att göra små dagliga anteckningar på vad målet för dagen eller målet för året. Och så fysisk träning då. Många hinner träna varje vecka. Ni vet att det är svårt att peppa sig, ni som inte tränar också. Och det ger så mycket. Samtidigt kan man gå med i något gym eller träningsgrupp där man peppar varandra socialt. Jag har hamnat på Göteborg när jag var arbetat som ett helt peppar och tränar varandra och väldigt bra sammanhållning. Det är många som tycker det är för utlämnande och verkligen gå utanför komfortzonen och träna fysiskt, så då kan man träna privat också. Eller skaffa en träningskompis, och det kan vara någon
som man tränar ihop fysiskt eller att man har en app eller ett av annat på Facebook eller Twitter. Och då är uppgiften, din uppgift är inte att peppa dig själv, det är att peppa din kompis och motivera den. Det är din ansvar att din kompis tränar eller inte tränar idag, det är inte den ansvar. Och då kommer vi in till det sociala. Så då får du hitta på saker för att peppa din kompis för gången. Så ska vi även träna vår empatiförmåga. Vi ska göra en liten kort liten övning här nu. Jag vill att ni ser ut två personer jämte här. Så under 10 sekunders tid så ska ni tänka. Hoppas de har en bra dag idag. Hoppas allting går vägen för dem. Så ser ut två personer så gör vi det under 10 sekunder. Kändes det bra? Det är ett tick som den ledande happiness-experten Boris tagit fram. Han skrev en jättebra bok med massa andra tics. Och så där, det är ett enkelt tick som man kan göra flera gånger om dagen. Gör man detta så blir man gladare i kroppen och man utstrålar mer glädje. Så det här gör man inte för andra, utan det gör man bara för sig själv. Den glädjen och den empatin som man, när man har gjort det här i en vecka eller två, så börjar det hända saker. Och de personerna som gör det här, de blir oftast mycket mer framgångsrika i sina jobb. De har lyckats visa inom Google. Då. Så man har kurser världen över och träffat mycket världsledare. Man har med alla sina kognitions- såna här empatiövningar och mindfulness-övningar. Ursäkta, men vad heter den personen då? Han heter Chad Meng-Tan. Hans bok heter Search Inside Yourself. Jag har en hel lista på bra tips om när jag pratar ett tåg, så böcker och sånt som någon vill ha det här efteråt. Så har en mapp med sin familj, jag ska medla ut en lista med den bästa. Det är det som jag tycker ni kan börja med. Om ni vill ha bra inspiration för allt det jag pratar om. Ni kan även nå mig på Twitter och Instagram, jag är på Lordsillion. Lordsillion är gmail.com. Kom fram till mig efter det här så ska vi få. Kan jag ta i mina läskar med den bra listan. Det är också viktigt det här med mindfulness, att känna av sin kropp och framförallt känna igen sina känslor. En av de viktigaste sakerna att kunna göra är att se kopplingen. Om man blir irriterad arg på något så ska man inte vara nu jag är, utan nu känner jag ilska. Jag är inte en arg person. Kan man göra den kopplingen i hjärnan så det är mycket lättare att ta sig ut ett tillstånd av ilska eller irritation och sånt. Och sen, nu känner jag irritation, men det är inte jag egentligen, utan jag känner, det är bara en känsla jag har. Det finns lite enkla mindfulness-övningar man kan göra. Då blir man en mycket mer harmonisk person. Motto som jag hittade för 3 veckor sedan, som är väldigt bra att leda efter, det är wake up, kick ass, be nice, repeat. Jag gör genast kopplingen till en film eller flera Groundhog Day, tänker jag framförallt på. Har ni sett den? Måndag hela veckan. Bill Murray. Han lever samma dag om och om igen tills den blir helt perfekt på slutet. Och enligt författaren så är det 6000 gånger ungefär som man gör det. Man får repetera en dag. Och då börjar han lära sig saker. Han läser alla böcker i bibliotek. Och där känner alla i stan efterhand tills han får den perfekta dagen. Sen är det en ny film som kom på min rum mot Tom Cruise som heter Edge of Tomorrow. Som är samma sak fast till och med våldsam och krigisk. När en strid mot utomjordingar får repetera varje dag tills och till slut vinner den här striden. Men tanken är då att den chansen som de får, den har inte vi. Vi kan inte repetera en dag 6000 gånger tills den blir perfekt. Utan vi får helt enkelt ta dagen som var idag för oss. Vad kan jag bli lite bättre på imorgon? Så gör vi om detta imorgon. Så blir vi lite bättre version av oss själva imorgon. Och det är det alla de här övningarna går ut på. Hur ska jag göra imorgon lite bättre idag? Och det ska man då reflektera över innan man går och lägger sig. Inte när man har varit. För i morgon finns inte riktigt, men det finns bara jag. Så
skjut inte upp någonting. Utan jag har efter på att göra några övningar här idag. Sätter, jag gör det imorgon. Ta heller en kvart eller 10 minuter innan vi lägger det. Så man hinner igenom alla de här små enkla övningarna. Och korporationen när man lägger sig. Och naturligtvis så skulle jag vilja vistas i miljö här som meeting point. Jag kallar konceptet för en kreativ social dojo. Och meeting point har flera på den här. En social mötesplats. Man skulle kunna ha en medskapande inkubator. En entreprenör. Ett co-working-ställe. Och en kreativ verkstad som ett makerspace. Ett ställe där man får uppfyllelse för alla. Och kan göra allt det här som jag pratar om. Du har en kreativ ninja, holistic thinking ninja, min titel. Och vill ni också bli ninja, så får ni tänka ut en bra titel för att göra de här övningarna. Lord Silion, som sagt, holistic thinking ninja. Och nu är det sommar, ljuva kvällar, så tänk på det. Att innan ni lägger er så försöker ni tänka på det här och göra någon form av de här övningarna. Inte i morgon, så ni har lyckats. Underbart! Det var det bra? Ja, jag känner helt igen mig, fast jag inte heter Lord. Fantastiskt! Har du några frågor?